Hej, välkomna till Erik Penser Banket, Jonas Thurin och chef för kapitalförvaltning. Jag tänkte gå igenom vår husvy och framför allt börsen. För att vi har skrivit en lång lista i vårt veckobrev och också i våra sociala medier för att på LinkedIn på vad vi kommer titta på för någonting. För att det är ganska intressant nu att se tillbaka lite grann på vad som hände under sommaren och vad de signalerna säger idag. Och vad som talade och talar för börsuppgången och vad som faktiskt inte gör det. Och så att säga, vad är det som gör att vi kanske gemene man känner att ja, men man var inte riktigt med på det här rallyt och så vidare. Och det finns ganska kul sätt att titta på det där. När det gäller metodiken är det samma. Jag har försökt sammanfatta här nu Erik Penser Banks husvy på en sida. Och det är ju det att vi tror fortfarande inte att vi kommer in i en recession i Asien och USA. Det är faktiskt till och med så att under USA i förra veckans och även i Kina så förbättrades makrobilderna. Vilket är lite kul att ha med sig som bakgrund. Och det som jag pratade om förut, den här verbala snuttefilten, det har varit ett ganska tufft år mellan aktier och räntor. Och med globala jämförelseindex har inte spelat så stor roll var det ligger i. Men från och med slutet av juni så har det spelat stor roll vad du har din övervikt och hur du hanterat det där. I och med att aktier då går betydligt bättre. Man har då gått likvärdigt fram till dess. Det där ger då att man, tycker jag, då ska vara mycket mer taktiska. Olika, alltså var kort, ni vet, korta positioner, mycket kassa och så vidare. Det är det vi har gjort fram tills månadsskiftet juni-juli. Går ni tillbaka till vad vi skrev i husvyn 20 juni så satte vi ju igång med att arbeta in vår kassa i börsen också. Och sen dess då så har ju inte vi några skydd kvar i marknaden utan nu är vi långa om det helt enkelt. Och det där är ju positivt, så vi tajmar där också med Q2-rapporterna. Och det här med peak inflation och peak ränta och alltihopa, det är ju en gammal prognos från oss. Och det är egentligen varit, kan vi tycka, kan vara lite självkritiska att vi kanske var för kalla eller tjurskalliga eller envisa beroende på hur man ser på det med att vänta på den här börsstudsen. Vi kanske kunde gjort någonting smartare däremellan. Vad vet vi inte riktigt i dagsläget, men det där är någonting som vi får titta på helt enkelt. Observera då att hela den här krigspremien och hela inflationsuppgången då är nu borta. Och det är faktiskt till och med så att supply bottlenecks, inflationsinprisningen, är också borta i USA. Så att nu är inflationsinprisningen tillbaka där vi var innan då pandemin såg till. Och det där är ju intressant ur ett börsperspektiv och ett ränteperspektiv. Vi pratade igenom media här, men jag kommer tillbaka till det senare kring vad det är då som inte har följt med den här börsuppgången. Och Sverige då, och här gäller det att hålla tungan rätt i munnen. Jag kommer tillbaka och visa exakt hur vi ser på det här. Det är så att i dagsläget så handlar svensk börs på amerikansk makrokonjunktur. Det var inte så i början av året. Blir det så igen, då kommer vi agera kraftfullt i Sverige. Skälet till det är att vi har den högsta finansiella och systematiska stressen i kapitalmarknaden i Europa. Det här mäts av ECB. Jag kommer tillbaka och visar hur det här ser ut då. Det enkla man kan göra här, vilket är ett enkelt reptrick som jag har kört med ganska mycket, det är ju att ha öppen valutarisk. Det är det vi fortsätter att ha. Vi har ändrat i korgen, men det är ju inte så att vi köper, vad ska vi ta på, en global aktiefond i kronor och sånt där, utan här gäller det att ha det i dollar. Och hur mår aktier då? Jag kommer inte gå igenom de här punkterna, men det här är vad vi kommer titta på under den här lilla inblicken på vad det är som talat för att börsen skulle studsa. Går man igenom den här listan och bara ägnar med ögonen så ser man det att marknadskorrelationer, vollar, belåningar, sentiment, flöden, optioner, gammapositioneringen, institutioner. Det var väldigt mycket som slog runt där i juni-juli. Man får nästan leta lite grann med ljus och lykta med varor som inte taggade i det här. Och tyvärr är det så att det var en variabel som vi tänkte med här och det är småspararna. Och vi tror oss veta varför jag kommer försöka härleda det. Summa summarum, vi ligger kvar då med den här övervikten. Den är maximal för att, och det har vi kunnat hålla med mindre stress än man kanske tror eftersom räntor gått lika dåligt då i år. Men det är här vi får studsen, det har varit vår tes som vi inte kommer in i den här recessionen och vi får den här Q2-studsen i rapporteringen. Det ser också bra ut inför Q3 redan nu. Och vi ligger då med mycket dollar och euro här och vi underviktar räntor och alternativ och överviktar råvaror. Inom alternativa nu har jag haft ett fantastiskt bra race, tanke på att räntan har kommit ner och då hittar de den trenden och som har kunnat rida på den vågen.
dollar-yen är en sån här trend. Jag tror att när du börjar hacka lite grann i räntekurvan så ser vi att performance hos flera av de här CTA-strategierna får det lite tuffare. Så här kommer nog att tvungna att gå in och agera här inom kort också. Tittar vi då på performance mot våra konkurrenter, och det här är ju, det fortsätter ju utvecklas bra för oss. Men här ska vi ödmjukt när man tittar på den här siffran. Det är ju så att vi, till skillnad från många andra av våra konkurrenter, har ju ett friare mandat i termer att utnyttja hela världens produkter. Vi har ju inte ett eget produkthus vars produkter man så att säga vill populera sina portföljer med. Så att vi ska ju gå bättre, kan jag tycka faktiskt. Globala aktier då. Jag ber om ursäkt för att lite bokstäver har inte varit lite stora avstånd här var, men som ni ser själva i termer av performance mot globalt aktieindex så är vi nu uppe och snuddar de högsta nivåerna vi har varit på. Och det är lite kul, tycker vi. Ni ser vår geografiska exponering uppe i högra hörnet. Det är ju ganska lite i Europa, det är 2%, det är mer en slasktratt än någonting annat. Sen är det lite grann i Norden då, sen är det ju resten av världen och så är det globala mandat då. Men vi är ner fortfarande på året, vi är ner mindre än vad det här visar, men vi fortsätter då att kämpa på här såklart. Jag ska gå in och kommentera för Holt och Brandt och Kina som har haft en tuff vecka fram till helgen här nu, varför jag håller kvar vid den. Det här är samma bild som förra veckan, kommer inte gå igenom den, men kom ihåg det här bara att det spelar inte så stor roll om du har kört 20, 80, 80, 20, 60, 40, 40, 60 med aktier och räntor, det är bara samma sak i år. Det man kan se här från juni, det är ju faktiskt det att sen dess, så om vi börjar tidslinjen här, så har ju aktievikten då betalat sig, och det är ju den vi vill fånga, den här gungan. För det viktigaste tycker vi när marknaden är tuff, det är ju inte att sitta med någon sån här verbala snuttefiltar och tycka att livet är tufft och sådär, utan när det är så här likvärdigt med aktier och räntor, så är det största reptricket man ska klara av, det är att hitta studsen. Missar man den, då är man ju inte med bland konkurrenterna, och vi märker det, men lite skadeglada är vi faktiskt också att vissa storbanker då har väldigt problem med att hänga med i de här svängningarna på uppsidan då. Sen kan säkert vi göra det bättre, men tack vare att vi kunde köra den här vol-hedging och vi kan vara korta och annat då, så har vi en annan möjlighet att kunna jobba taktiskt, vilket vi tror är nyckeln i det här. Så vi tillhör inte de husen som kanske bortser från det taktiska utan ser mer på det strategiska. Den här caset ligger kvar då med peak Fed hawkishness, peak yield, peak inflation. Kring vinsterna och recession alltihopa. Det här med soft landing, hard landing, jag tar med det, jag ska inte gå igenom det här. Vi är fortfarande inne i soft landing, makro visar att vi är inne i soft landing. Trögrörlig data, men det finns ingenting som får oss att utvärdera det. Bortse från det, eller utvärdera på annat sätt. Geopolitisk risk, stabil, historiska snittet sedan andra världskriget, noll korrelation mot börsen. Vi håller koll på det, men ingenting annat uppseende veckan händer. Energilagren nu när det är naturgas, vi kommer nå Europas mål inför vintern. Det kan inte bli en intressant effekt på det i marknaden när vi kommer dit. Men vi är inte riktigt där än, vi håller oss försiktigt mot Europa. Det är fortfarande så att media jämfört med vad som är intressant i marknaden är mycket mer uppstressad. Och det här kan man spinna vidare på i en analys jag kommer till senare. Politiska risken i USA förbättras, det trodde vi oss veta med tanke på vår delindikator av vår indikator för politisk risk, och det är såklart gynnsamt för börsen. Och så har vi då det här med inprisad inflation, så nu ser vi tillbaka på nivåer som vi låg i post-pandemin då, innan supply bottleneck kom och kriget kom då. Så att det här är väldigt positivt, den har faktiskt kommit ner lite mer. Sen kan man då komma ihåg bara här, lite kul, nu tog jag inte med den bilden, men intressant att lägga Europa och Sverige. Nu är Sverige ju sisådär med tanke på hur illikvid den marknaden är. Men Europas break-evens är lite mer användbara, och där kan vi se att Europas break-even fortsätter på uppsidan. Det där märker man också i financial conditions nu, jag kommer visa det strax, hur det försämras i Europa men förbättras i USA. Så att vi har den här blockifieringen jag pratar om fortfarande verksam då, att det går inte att säga att inflationen rullar över och så tror man att ja, men då gör det i Europa också. För att inflationen är också uppbyggd på väldigt olika sätt mellan USA och Europa såklart, med olika ekonomier alltihopa. Så att här gäller det lite tungan rätt i munnen, men vi fokuserar på USA här för det är där vi har vår stora övervikt såklart. Supply bottleneck ramlar ner,
Det har vi pratat om sedan 2021. Den här indikatorn är ju ganska, den går inte fort när det så runt så att säga, utan den här piken var ganska tydlig. Så att vi kör vidare här. Och sen kan man bara försöka hålla i och sen vänta då på att det kommer in i headline och marknaden då. Samma bild som förra veckan, bara för att påminna då att även konsumenter på ettårshorisonten då har nu kommit ner på 3,2% inflationsmål. Vi var uppe på 8,5% i slutet av 2021. Så inflationsförväntningarna hänger ihop med supply bottlenecks och jiddy-jadder och sen kommer headline rulla över. Räntemarknaden reagerar till time of break evens, reagerade i mars och sen så kommer då aktier med släptid vakna till det här, och det är det vi har då oförtrutet väntat på. Inprisningen av Fed är ju inte så mycket att säga om, vi är bortom peak hawkishness, utan vi ser nu att vi inte alls lika hawkish och man ska ha höga räntor en längre period i USA, utan man kommer nu höja och sen sänka ganska snabbt. Vi fick ju minutes här för ett tag sedan från Fed. Man uttrycker sig fortfarande dovish om minutesna. Jag vet att tal går ut och försöker justera det här. Men man ska se talen mot ljuset av det man väljer att kommunicera skriftligen. Vilket är att man är extremt dovish skriftligen. Ni ser själva att det är inte många gånger man har varit nere på de här extremt dovish-kommentarerna så att säga. Men man vill då justera det, managera marknaden här med sina tal. Jag kan tycka att talen får lite väl stor uppmärksamhet givet det skrivna ordet. Men jag tycker att räntemarknaden brukar hitta rätt till slut. Nu, just nu när vi pratar här, det är måndag, så är det ganska mycket som byggs upp inför Jackson Hole. Vi kommer ta extrem nypa salt, eller mycket is i magen här inför Jackson Hole. Det finns mycket liksom, hawkish förväntningar i marknaden. Det börjar snarare öppnas upp i ett risk-reward åt andra sidan. När det gäller financial conditions då, så ser ni själva vad som händer i USA och Europa. Det här var Per i förra veckan. Jag uppdaterade den här grafen i morse. Den blåa har kollapsat sedan dess. Så att vi har ännu tydligare divergens nu mellan financial conditions i USA och Europa. Och det är inte bara så att financial conditions i USA drivs av börsen. Till vänster här har ni financial conditions uppdelat. För jag tycker det är väldigt viktigt nu att man böcker sig in i financial conditions och försöker ta reda på det. Går det bara bättre i USA för att börsen studsar och så den självuppfyllande retoriken? Utan vi kan faktiskt bena ut aktiekursen, så vi ser exakt vad det är som driver det här. Och det positiva nu, det är faktiskt volatiliteten i valuta. Där dollarns vol är stabil. Det här ska ju då inte blanda ihop med spotkursen mot kronan. Och faktiskt TED-spreadar. Så det är treasury dollar-spreadar. Och det här är motpartsrisken det handlar om. Så att det är de här bitarna som driver det positiva just nu i USA, vilket är viktigt att komma ihåg. Så man inte går i den här fällan att det är bara börs så att säga. Men Europa går ju då åt andra hållet. Varför håller kvar då med USAs övervikt? Strategiskt, vi har ingen vol i portföljen idag som gör att vi börjar agera på nedsidan. Vi hade det tidigare under våren, försommaren. Vi hade kvar våra skydd då. Vi parerade, försökte parera det här så gott vi kunde. Men inte släppa det underliggande. På grund av att studsen när den kommer komma ganska snabbt. När vi tittar på Kina så har jag uppdaterat de här siffrorna också efter det som kom i helgen i termer av data. Och det ser ju faktiskt bara ännu bättre ut i kinesisk ekonomi. Nu vet jag att det inte är direkt konsensus, men vi bryr oss inte så mycket om konsensus, utan vi bryr oss mer om data. Det här är en fin liten graf från Macrobond som visar bara att det Kikyang-indexet som då bygger på stål och elektricitetsanvändning och alltihopa. Och sen har ni social finansiering, ni har likviditetsgrejer, ni har också en high frequency data som kommer från Kina nu. Så att det är svårt att se den här kraftiga inbromsningen. Vi såg den fram till maj. Sen när vi började köpa på Kina igen så hoppas vi då på att makrot ska avspeglas mer i börskurserna än vad det kanske har gjort. Vi håller kvar med den här strategin så länge vi ser att man stimulerar ekonomin. Man har gjort det länge med reverserade repor. Repefaciliteter, och sen så förväntar vi också de här räntesänkningarna som nu har infriats också. När det gäller sentimentet då, och det här som det är kul sen att bara komma in på börsen, för här ser vi vad som hände under juni. I juni bottnade börssentimentet, så då kan man då komma ihåg det när vi pratar om börsstudsen som skedde, var att den leddes ju ganska fint av Twitter, flödena kring då de här topp 200 bolagen i USA. Men för att ändra hela börssentimentet så krävs det ganska mycket som ni förstår. Men det här skiftade alltså bottnen under juni. Så om man då säger att det här börsstudsen var ju oönskad eller most hated och annat som,
skrivs väldigt ofta de personer som missade börsstudsen, så ska vi komma ihåg det att hela sentimentet ändrades och är nu bland det högsta sentimenten vi har de senaste åren. Det här är ju otvetydigt positivt för börsen. Så det är ju första sådana här tick in the box vi kan göra. En annan sån här sak är att det finns ingen marknad som tycker att det är så här stressat där ute. Och då tittar vi på räntespreada CDS och FX-räntevåld och emerging market spread som ni ser den här mörkgröna. Och när vi är oroliga, det är vi under den här blå linjen. Ni ser själv bryter igenom och börsen svarar på en ganska fin studs. Med andra ord, om vi nu ska vara bäsiga eller oroade, då har vi inte stöd varken i CDS, räntor, i vol eller emerging market spread där. Vi försöker hitta någon annanstans för att hitta stöd för vårt bäst case. Så det här är ju också då, då har vi sentimentet, vi har hur risk handlas. Vi kan spela på med en vol-kurva. Vi vet då att den implied mot realized vol knäckte så att säga sin brytpunkt. Ration går ner. Det här är en klassisk vol-signal som kommer ner. Och det här är också intressant då, för då har vi vol-marknaden med oss. Sen kan man då nörda sig vidare med fear and greed, positiv. Det här bygger på ungefär 10 olika fear and greed-modeller. Och ni vet själva att det är lite mer autokorrelation mellan väldigt många fear and greed-modeller just på börsen. Men det bygger väldigt mycket på positionering och så vidare. För då har vi med oss hela fear and greed, vad ska man säga, kapitlet. Inte bankrisken som vi kan fånga upp via korrelationen mellan hur olika tillgångsklasser handlar sjunker kraftigt och kommit ner nu faktiskt också sen slutet av förra veckan. Vi är här. Så då har vi helt enkelt så att marknaden signalerar också med hur man handlar aktier, räntor, krediter, aktier och så vidare och så vidare. På ett väldigt positivt och konstruktivt sätt. Så då har vi liksom sentimentet, vi har vollen, vi har marknadsrisker, vi har fear and greed. Vi har också, det här är samma sak som vol-kurvan igen då, fast ur JP Morgans perspektiv, en positiv signal via den indikatorn. Vi har då highs, lows, advanced decline, bullish, bearish och vol-kurvan. Återigen har ju den hängt extremt konstruktivt och positivt och väntar på att börsen ska komma ikapp. Om man nu stannar här och zoomar ut lite grann så börjar det bli lite jobbigt att säga att det här är the most hated rally på ett tag. Med tanke då på att du har ju mer i kapitalmarknaden, du har mer i marknadsrisken, du har mer i vol-kurvan, du har mer i highs lows, du har bullish bearish, du har aktiesentimentet. Så man måste nästan börja leta med ljus och lykta kring men vad är det som inte hänger med i det här då? Varför överhuvudtaget pratar vi på det här sättet? För det är ändå lite intressant. Och ska man då nöda ner sig ytterligare då och säga att ja, kan vi inte gräva lite djupare här och titta på motpartsrisk, dollarlikviditet och vol-kurvor ännu mer, då ser ni själva att den här tesen och sen i juni en studs och så ett fint gap upp. Det här är ett fantastiskt köpläge. Vi har då institutioner via Smart Money Index som ju även har kommit ner i över nollan på sina aktier, så det flödar in pengar från institutioner. Vi tittar på flöden per se i börsen och här har jag försökt bygga som ett EKG, med andra ord att det ska flyga upp när vi får ett inflöde. Man utnyttjar nedstället till att köpa, man utnyttjar nedstället här till att köpa. Här gjorde man en fantastisk köpryck och sen så har man då försökt här några gånger köpa och nu gör vi samma grej igen. Vi köper på oss börsen då under sommaren här. Det här är ju lite intressant. För som jag sa nu så börjar det nästan bli svårt att se vad var det inte som talade för börsen. Det var ett ganska nervöst call att göra i den bemärkelsen att det var, man fick inte mycket medhåll från media. Men jag tycker så pass mycket data talar för det här. Och när vi då gräver oss in i det här, vad är det som inte hänger med i börsen? Då ser vi ganska snabbt att det är konsumenter som inte hänger med i börsen. Men institutioner vänder ju upp och börjar läsa på aktier. Men konsumenters förtroende för att aktier ska stiga då det lägsta 2012. Och då är det intressant att försöka fånga, men hur kommer det sig att konsumenterna hamnade där? För att vi är fortfarande så, det här är ju väldigt USA-dominerad statistik, det är fortfarande så att de har fantastisk arbetsmarknad, de tjänar pengar, de är lågt skuldsatta, nästan rekordlägsta. Vi kan jämföra med svensken som är rekordhögt skuldsatta på grund av kortsiktig konsumtion skulle jag tillägga. Men jag har inte alls den här bilden i USA. Tittar vi på net wealth och net worth och så vidare så har man skuldsättning nu bland amerikanska konsumenter och hushåll som är lägsta sedan tidigt 80-tal. Så att det här är ju lite märkligt. Och då när vi då går igenom konsumentdata så har man kommit nu så pass långt i USA att man kan, man påstår i alla fall, kunna mäta vad är det vi hör om ekonomin.
Alltså inte vad vi tycker om ekonomin eller vad vi tror om räntor eller konjunktur, utan som amerikansk konsument, vad får du höra om ekonomin? Och så kan man då dela upp det i någon typ av balanstal som man kan tänka sig som ett diffusionsindex eller att det försämras eller förbättras. Men vad tar balanstalet där? Vi vill veta liksom vad man hör, inte bara negativt positivt utan snittet helt enkelt. Och så kan vi då för skojs skull modellera det här mot ISM. Då har ni den övre grafen här, vilket jag tycker är lite grann ledordet just nu. Att vi tycker oss, alltså vi i termer av amerikansk konsument, tycker sig höra att ekonomin går som ungefär det tredje sämsta sedan 70-talet. Och det här är ju otroligt intressant ur flera perspektiv. Både statsvetenskapliga och kanske filosofiska, men också marknadsmässiga då. Att vi har då satt en hel konsumentgrupp av börs vid sidan av linjen. De är inte med på det här rallyt. Och det ser vi också i flödena, att retail flows är ju det som inte har kommit tillbaka. Medan då hela sentimentet i marknaden, hur marknaden handlar risk, är tillbaka. Det där innebär ju också för oss som är i börsen, att skulle den här börssegmentet eller kundstocken komma tillbaka, då är det ju mumma och då är det ju bara vind i seglen när du redan sitter i båten så att säga. Och det hoppas ju vi på såklart. Men när vi modellerar det här så är det också intressant att se att ja, det är lite kul för att vi skulle kunna ta det här och lägga mot börsen. Och sen inser det att ja, även om konsumenterna har rätt, det här är den sämsta ekonomin sedan slutet av 70-talet, då faller tillbaka till det vi pratade om förra veckan, att det var ju redan prisat. Och givet att räntor förlorade lika mycket som börs, då är det ju rätt att ligga kvar i börs för att sen fånga studsen. Och där tappade konsumenterna, man hinner inte med den twisten helt enkelt. Och det här tror jag är pudens kärna lite grann till det som har hänt de senaste månaderna. Det och att det som just gick igenom fortsatt ser bra ut är ju en utmaning för många tror jag. Och vi tror inte att ekonomin är den tredje sämsta sedan 70-talet och då en betydligt djup recession här. Utan det är till och med så att under förra veckan så fick vi tillbaks positiv makroutveckling i USA. Så att det här är ju, går ju stick i stäv med makrodata. Men det är ändå väldigt viktigt. Och det kanske, jag är ingen medieexpert, men man kan ju misstänka att vi negativa nyheter kanske säljer bättre, det är mycket clickbait, ekonomi och så vidare. Men det är ju som jag sa, det är ju mer en verbal snuttefilt eller någonting annat. Då. Det har inte funkat i marknaden. Det som också hände under juli, vilket ju var sjukt viktigt, det är att gammalt kom tillbaka positivt i marknaden. Och det vet ni alla som är optionsinsatta att när vi går igenom nollan, både på upp- och nedsidan i marknadens gammaexponering, där S&P 500, då blir det lite grann som en gummibandseffekt. Att när vi så att säga kommer igenom nollan på det positiva, då får vi ett plopp. Då ändras ju böckerna, hedgingverksamheten ändras ju hos marketmakers som ställer ut optioner och så vidare. Det jobbiga som händer är att vi går ner under nollan och marknaden kommer ner lite grann, för då måste du sälja ännu mer i spotmarknaden för att skydda dina utställda, din gamla exponering helt enkelt. Och hålla på med lite delta hedging, men det positiva när vi kommer på uppsidan, det är att det motsatta händer. Det får, precis som jag skriver här i gultexten, att har vi köpintressen och vi har då en låg, en put heavy gex, men vi går igenom gamla exponeringen. Då går det fort helt enkelt. Om vi tittar på growth mot value så hade vi snabbast omslag på 22 år här under juni-juli. Och för, det är ju extra kul för oss som har mycket growth-aktier då. Så att det här är ju också någonting som jag tror man ska komma ihåg om man tror att marknaden på något sätt inte var med på det här. Tittar vi på puts mot calls, det kan vi mäta på olika sätt. Vi kan ta kontrakt mot varandra, vi kan ta ratio mot varandra. Men det är svårt att se den här typen av bottenformation, eller att inte se bottenformation som ändå skedde under optionsmarknaden. Och blåser vi upp det hela till mer rörelse i optionerna, då ser ni själva vart vi är på väg någonstans. Det här är ju en odelat positiv vi får från optionsmarknaden. Vi har gammat, vi har exponeringarna, vi har både i termer av kontrakt men också i ratios och så vidare. Tillsammans då med volmarknaden exempelvis så får man en fantastiskt fin liten modell för börsen och det här är ju positivt. Och marknaden är inte överdrivet positiv. För jämför då värderingarna, P-talet mot volen exempelvis som ett mätt på exuberance. Det är ju Deutsche Banks gamla idé. Så ligger vi här nere, men då har vi ganska mycket att gå i termer av prisuppgång och värderingar innan vi får någon som helst problem då, givet volen då.
Det här hamnar då tillbaks till oss för growth. Vi har ju haft extremt mycket growth-aktier och den här rörelsen är den snabbaste switchen value mot growth på 22 år. Vi var ju lyckosamma med att ligga mycket growth och kunna hålla det under nedgången. Just med tanke på att den här enorma rörelsen kommer reverseras kraftigt mot den underliggande modellen. Det var vårt bett. Det är ju lätt att prata om det nu, då har vi fått rätt på det. Men vi håller kvar med de här positionerna. Det finns ingenting faktiskt som tyder på att vi ska ta av det här, utan snarare tvärtom. Det dyker upp nya tillväxtområden inom growth som är intressant att titta på. Så actually in the first place, när jag pratar om det, tittar på börskurserna och räntekursernas utveckling mot ISM, då så har vi redan prisat in en recession, så att då spelar det inte så stor roll. Kommer inte recessionen in, vilket vi inte tror, då har ju börsen ganska mycket att reversera på uppsidan. Och sådana här rörelser har man gjort förut, både på upp- och nedsidan. Det roliga här det är ju bara att vi tror oss, vi fick ju rätt i att Q2 kommer få en earnings surprise som slår konsensus. Vi tycker att de första datan som nu bara kommer in för Q3, vilket var här ute i svansen, börjar tala samma språk. Så att det här ser ändå ganska positivt ut där också. Den här bilden visade vi mycket under våren då börsen gick ner i årstillväxt men EPS-erna hängde kvar. Och då sa vi hela tiden att antingen så måste EPS-erna korrigeras kraftigt på nedsidan. Vi tror att den kommer komma ner men inte bli så att säga negativa. Utan börsen ska då studsa och det har ju då skett. Den här lilla smala linjen här nu som bara hög upp, det är då den studsen vi har. Och det är det här som är lite obehagliga eller jobbiga kan tycka med marknaden. Att vi kan ligga här nere som ni ser och bottna långt från EPS-erna. Det tar några veckor, det kan ta några dagar, det kan ta en ganska lång tid som i år. Och det är hattigt och stökigt och påfrestande. Och sen kommer den där studsen som bara går som en raket på uppsidan och vi är kapp EPS-prognoserna som vi fortfarande inte revideras ner i nämnvärd utsträckning på det negativa, vilket vi borde göra nu på egen recession och så vidare. Det här är ju tokintressant och det är väl kul att det här gapet som vi påpekat då skulle stängas på uppsidan stängs på uppsidan. Man kan säkert gjort det bättre än vi gjorde, det är jag övertygad om. Men det intressanta här är ju att korrektionen kom som vi trodde då. Och det är lite sjuka är egentligen att man kan nästan ställa sig frågan varför ska det gå så fort. För det är onekligen så att det är ju då svårt om man sitter hemma och tittar på media uppenbarligen och få hänga med det här. Kreditvillkoren förbättras ju, nu är positiv tillväxt här. Det här drivs i USA och Asien. Man pumpar ut likviditet igen, vilket ju är kul om man investerar där. Det är ju inte så att det här sker överallt. I Europa sker det inte. Så här är ju, gäller det att välja rätt regioner då. Recessionsrisken ligger kring 20-25%. Om vi överdriver den här signalen lite grann. Det här gäller ju då 2023-2024 fortfarande. Inga konstigheter här, har egentligen ingenting hänt. Vi ser det, vi noterar det och vi kommer arbeta med det. Men vi är inte där nu. Det är ingenting att ta i nu. Kom ihåg det som jag brukar säga att från det att kurvan inverterar, tar 2 år 10 år. Så kommer vi komma in historiskt i en recession om 300-660 handelsdagar. Det är alltså då mellan minst 1 år till 3 år vi ska vänta på den här recessionen. Det är en sån här utsago som det är nästan svårt att få fel på. För om jag skulle säga att vi får recession inom 5 år, statistiskt sett så kommer jag ha en ganska hög hit ratio på den. Men det är som att sitta på ensidiga staketet och prata hela tiden negativt och sen så är man en upplevde i alla fall i sin egen självbild. Rockstjärnan har varit 50 år, men det är ganska useless de andra 4 åren och x antal månader. Och ur marknaden är det livsfarligt att positionera sig på det sättet. När det gäller då makrot så likadant här, vi kan omvärdera eller omvandla de här dagen uppdaterade makromodellerna till en mer stabil modell. Och ser ni själva att vi ser ju inte den här inbromsningen på något sätt, utan det var väldigt mycket intressanta teknikaliteter kring Q1, framförallt nedgång i BNP, men vi tror inte att det här blir en recession. Och det är ju få andra som verkar tro det nu också efter det att US Treasury har kommit ut och försökt lära marknaden i lite hårda nyper kring att skärpa sig och faktiskt fokusera på vad som faktiskt är recession i USA. Och sluta med det här quarter on quarter. Det är underbergs noterat att det är ganska få som kör det snacket nu och det är för att man har varit ute ganska hårt och retoriskt då, tryckt undan det här. Tittar vi på antalet stater så ser det fortfarande då fantastiskt bra ut. Det är ingen inbromsning här. Kollar vi på SAMRO som jag pratade om förra veckan så är det inte så att arbetsmarknaden på något sätt ser en recession, vilket den alltid har gjort inför alla andra recessioner sedan 58.
Det är till och med så, kolla på lite mer avancerade business conference index, så stiger ju de. Så för oss är ju inte det här en 2022-story, utan för oss har det handlat om att utnyttja marknadens omvärdering och recessionsrisken 2022. Det är det vi har gjort nu. Och se det här mer som en risk för 2023-2024. Det här är vår egen high frequency-modell för USA, så säger samma sak. Sen har vi då det här med recessionskålet, och det här är ju de variablerna som man använder i USA för att officiellt definiera recession, och ni ser själva att de fortsätter stiga. Det är till och med så att vi är inne i en recovery phase fortfarande, vi är inte inne i någon slowdown phase överhuvudtaget, vilket gör att det här kommer inte bli en officiell recession i USA, det är ganska enkelt. Sen om marknaden precis in den, det är ju bara i så fall lite mumma att försöka utnyttja det, och det är det reptricket vi har försökt göra i år då. Sen har ni då den här konjunkturen med datan som kommer in bättre och bättre för USA, lägre och lägre, alltså vi bottnar i recessionsrisken här och så vidare. Vi kan hoppa över datan som kommer nu i veckan. Det är intressant bara att notera kinesisk PMI, se om den ledde ju på vägen ner i pandemin, och sen så har den lett lite grann på vägen ner igen nu när man stängde ner igen, och se den studsen, och den kommer tillbaks också i västvärlden. IFO har jag inte kommenterat så mycket. Vi vet ju att vi är in downsizing i tysk ekonomi, utan det vi kommer till här, det är Sverige. Sveriges, när vi tittar på byggtillstånd i Sverige, så kom det in här på morgonen med -26%. Det här är den tesen vi hade i början av året, att vi kommer få en riktigt tjuvnyp i fastighetssektorn. Det visste vi i december och januari när vi gick ut med det. Då valde vi att sälja väldigt mycket av svensk aktieexponering, för att vi handlade på svensk data då. Och den här datan, den här bilden är ju nyckel. Vi visste ju då i början av året att vi hade då en stigande korrelation mellan svensk makro och börs. Nu har den klingat av helt, och vi har då en kraftig korrelation mot amerikansk makro. Det här är extremt viktigt. Skulle vi pika här och flippa, så marknaden bara handla OMX30 på svenska meriter, svensk makro, då får vi tyvärr en helt annan utveckling än den vi har haft hittills då. Och det här med att investera, det är ju fastighetssektorn som har dragit ner, och som jag sa då tidigare, så har ju då -26% i building permits nu i Sverige. Och det här är intressant, kom ihåg 2012-2013 nivåerna, för vi återkommer alldeles strax till det. Den här inbromsningen visste vi skulle ske redan 2021, vi gick ut med en ganska kraftig december, januari i år. Det är inga nyheter, det är bara tråkigt att det händer, kan man tycka. Men det är ju en riggad marknad, och såklart när räntorna rör sig så blir det efter. Men det är mer saker som rör sig här, det är det som gör oss lite oroade. Men kom ihåg då att så länge börsen inte handlar på det här, nu handlar det såklart fastighetsaktier på det såklart, men jag tänker på OMX som index, så kan vi hantera det. Skulle vi falla tillbaka på våra egna meriter, då får han en helt annan utveckling. För fastigheten är inte det enda som går dåligt. Vi har en konsument som har en reallönetillväxt som är historiskt sett den lägsta vi har mätt. Vi har en skuldsättning för att rulla våra skulder som då är historiskt hög jämfört med USA exempelvis. Det där ger oss ju problem. Ett enkelt sätt för oss att hantera det här, fast vi då gillar fortfarande svensk börs på grund av USA, så är det ju med kronan. För det kokar ner i den här bilden, och det är det här jag tycker, kanske inte skulle vara en valfråga, men nästintill. Men ECB har ett väldigt enkelt sätt att se på det här. Man har 15 variabler. Jag har försökt åskådliggöra det här med en bild jag lånat från dem. Då man då ser att man går igenom alla marknader. Man tittar på aktiemarknaden, räntemarknaden, money market. Man kollar på valuta, man kollar på hedgeaktivitet. Man kollar på banker, försäkringsbolag och andra intermediaries. Man kollar också hur det är att hur går det med paymentsystem, hur går det att sätta saker och hur går det att klära saker. Det där sätter man siffror på. Det är ju statistik trots allt. Vi har ju spreadar, vi har likviditetsmått på alla de här grejerna. Man gör ett index av det här. Här nere har ni utveckling av det. Den här mörka linjen som ligger i botten här, det är Sverige. Det är där vi ska ligga, kan jag tycka. Och här har vi Sverige idag. Vi är då högst systematiska stress i Europa. Och den här stressen är nu så pass hög så att den är högre än den vi upplevde i Italien. Nu kom den här italienska spreaden, och gick vi på lite grann med Italien i aktieportföljen också när de började stängas igen. Eller för en del då i Grekland. Vi är då högre än vi var i när Sverige var med i liksom Europa med om då eurokrisen, här Greklandskrisen. Vi är inte högre än vad vissa länder hade då i mått på den tiden. Men vi är bra att nära. När vi pratade om det här i vintras och svensk börs totalt liksom föll, då hade vi en nivå på lite över 0,2. Sen dess ser ni själva vad som har hänt. Vi har haft en nästan fyrafaldigad försämring då, om man nu ska se på det, av villkoren. Och det här märker vi när vi handlar aktier.
Handlar vi i små bolag, då har vi en extremt dålig likviditet. Nu är vi såklart kanske större än många småsparare, men det här är någonting man ska komma ihåg. När vi handlar storbolag så har vi märkt det att beroende på vilken aktie vi vill handla i så kanske det tar ett par dagar att göra affären istället för en dag. Det här är ju ett problem. Det orsakas såklart av fastighetssektorn. Det blir torka på krediter. Vi har utlänningar som drar från Sverige på grund av att de får inte den utvecklingen längre, varken i fastigheter eller i aktier. Det här blir då ett skäl till att ett enkelt sätt att hantera den här situationen i portföljerna, det är att ha fulla spel mot andra valutor än kronan, vilket är vårt val. Vår strategi för att hantera det här. Det andra är ju då att vara försiktig med svenska investeringar. Vi har ju krypit undan och smygit oss ur ganska mycket svenska företagsobligationer. För skulle folk börja sälja, då kan det bli åka av med den marknaden. Så det här är ju ett materiellt problem för oss, ska jag säga. Och det drabbar ju då såklart alla som är intresserade av IPO, priced private placements och så vidare. Att alla i marknaden vet att likviditeten är tuff i Sverige. Tittar man på Finland exempelvis och hur mycket de tjänar på att ha euro i det här fallet och kunna gå ut i euromarknaden, det är ju en helt fantastisk lösning egentligen. Sen finns det andra baksidor med det såklart. Men det här är någonting man ska komma ihåg, tror jag, när vi pratar om Sverige och hur det kommer sig att kronan bara försvagas och försvagas och försvagas. Det är ett väldigt rationellt skäl bakom det hela. Vi har högst systematisk stress, vi får inga kapital i flöden, utan snarare tvärtom. Folk drar sig undan mer och mer. Men återigen, kom då tillbaka till aktier. Glöm inte, vi handlar inte på det här när det gäller storbolagen i Sverige framförallt. Då handlar vi på amerikansk makro. Men det här är skälet till att skulle vi flippa in och bara handla på det här igen, vilket vi gjorde i början av året, då kommer vi få samma då relativ utveckling av Stockholmsbörsen kontra världen. Och den kommer vi försöka att undvika såklart. Men då hamnar vi tillbaka på den här bilden. Och som ni själva ser, ni som kan korrelationsanalyser, så förstår ni att jag räknar en viss släpning av korrelationen här. Vi kan ju upp den här och räkna på mindre och mindre statistiskt signifikanta tidsperioder, men för att stressa upp korrelationen. Det här får man ju då bedöma själv hur nära marknaden vill vara någonstans då. Men vi kommer nog trycka upp den här med, jag visar det här för att det är snyggt för ögonen. Men vi kommer ju nörda ner oss mer i korta svängningar. Men inte för korta, för vi vill inte heller, ni förstår, få liksom springa för tidigt här. Så det här är ju en prekär situation för Sverige och någonting att fundera på. Och det finns ju massa förklaringar. En förklaring till det här är ju, det vet ju alla som har jobbat på bank, att givet regleringen och sättet som Sverige har implementerat regleringarna, så har vi ju fått bort ganska mycket, eller tagit bort, eller orsakat att det finns ganska liten positionstagning på böckerna i bankerna, vilket gör att ingen vill ställa pris, det finns ingen likviditet och alltihopa. Det här drabbar ju den här typen av mått extremt kraftigt. Vi har ju gått från burkprissättning till telefonprissättning nu i flera räntesegment. Det är inte positivt. Kanske positivt ur något regleringsperspektiv, men det är inte positivt när vi då ska gå längre än Europasnittet då. Ja. Så om man då funderar igen på valuta, Euro-SEK följer med såklart, för att vi är ju då sämst i Europa på det här. Lite intressant. Global handel fortsätter växa, inga konstigheter där. Och det var allt för den här veckan. Så vi vill gå igenom allt det som talar för den positiva börsen, och då tänker vi USA, Kina framförallt och även lite globalt. Att Sverige hänger med så länge vi inte handlar på svenska meriter, utan vi handlar då på amerikanska meriter, vilket är ju inte så konstigt givet profilen bland våra svenska storbolag. Att man mer hänger ihop med världen än med svensk makro. Skulle vi flippa tillbaka, vilket vi gjorde i början av året, då får vi såklart ta action på det. Men det är också intressant att se att det är extremt mycket som då förklarade den här studsen som gjorde att vi och andra klarade av att hänga med. Det handlar allt från positionering, belåning i marknaden, hela vägen upp till sentimentet. Det var egentligen bara ett segment som vi tänkte mer här. Jag tycker det man ska vara lite elak då, kanske också märks på de som kommenterar här, att det är mycket retail som missade den här på grund av att de har en perception av makrot som är lite väl överdrivet negativ, givet vad faktiskt makrot finns någonstans. Men återigen, det är ju lite mumma för oss att utnyttja det faktumet med att positionera oss först. Hoppas på att det gänget kommer in och ger oss lite vind i segern då. Så vi fortsätter uppdatera det här, och nästa uppdatering kommer komma mitten, slutet av nästa vecka då vi uppdaterat det här. Och jag kan säga från morgonens uppdateringar bara,
så ser Kina fantastiskt mycket bättre ut till och med. Så att det händer en hel del positivt tycker vi här även i portföljen. Då vi öppnar neråt idag, men vår portfölj klarar faktiskt av att hålla emot det här tack vare valutan och tack vare de kinesiska investeringarna. Så att vi hoppas att det ska finnas mycket kul att prata om då också. Men tack så mycket för tid, så återkommer vi om lite över en vecka. Hur var det där, tror du?